som tidigare fått lämna planen efter rött kort. Rare Pritcha kvitterade 8 minuter före full tid. Men toppmötet avgjordes i sista minuten när Andreas Johansson föll lätt i HIFs straffområde. Magnus Persson dundrar in segermålet på straff. Djurgården Helsingborg 3-2. Och i kvällens tredje match besegrade spel ute i Europa. På Stockholms